Korttidsarbete innebär en möjlighet för ett företag att låta sina arbetstagare under en begränsad tid gå ner i arbetstid helt enkelt enligt fastslagna nivåer. Och de här nivåerna är att du kan låta din arbetstagare för en begränsad tid återigen jobba mindre. Och nivåerna är då att du kan minska arbetstiden med 20%, 40% eller 60%. En lokal överenskommelse innebär att du som arbetsgivare ingår ett lokalt avtal då med dina lokala fackliga motparter. Och det ni ska överenskomma för ditt företag, det är ju vilka medarbetare är det som ska omfattas av den här arbetstidsförkortningen. Vilken period ska vi avtala om? Är det för en månad eller är det för 6 månader? Och slutligen, vilken nivå av arbetstidsförkortelse. Är det 20%, 40% eller 60%? Och det kan vara olika för olika grupper. Men de här tre sakerna ska ni lokalt överenskomma om. Det är så här, teknikföretagen har centralt tecknat avtal med facken. För arbetarna har man tecknat avtal med IF Metall. Och för tjänstemännen har man tecknat avtal med tjänstemannafacken. Det vill säga Unionen, Sveriges Ingenjörer och Ledarna. Och en lokal överenskommelse innebär att du som arbetsgivare för ditt företag kallar dina lokala motparter, dina lokala fackliga, till en förhandling för att, med syfte att införa korttidsarbete. Och har du inte en lokal klubb för till exempel IF Metall eller Unionen, Sveriges Ingenjörer eller Ledarna, så ska du kalla avdelningen IF Metall eller för tjänstemannafacken då kontakta dem centralt till en förhandling om korttidsarbete. Att införa det. Stödet söker du via Tillväxtverkets hemsida. Och den möjligheten finns från 7 april att söka om det ekonomiska stödet. Framförallt på vår hemsida, på Teknikföretagens hemsida, där vi, skulle jag säga, nästan dagligen uppdaterar vår information. Och där står väldigt tydligt om korttidsarbete. Och sen har vi ett dokument, frågor och svar, där du kan hitta de flesta svar på de flesta frågor. Men det jag vill tillägga här är att det här är ett nytt område för oss och det är väldigt mycket frågor och allting är inte klart än. Vi vet inte svaren på allting än. Så fort vi får veta svar så uppdaterar vi. Och det är mycket frågor nu kring olika ekonomiska ersättningar och villkor från företagen. Som rör om man jobbar på obekväm tid, så kallad OB-ersättning, om man är hemma med vård av sjukt barn, om man har semester, hur förlägger man arbetstiden och hur kopplas då ersättningarna till det här. Och där jobbar vi på allt vi kan, men vi har inte svar på alltingen, men så fort vi har det så kommer det att finnas svar på hemsidan. Sen är man alltid välkommen att ringa vår arbetsrättsliga rådgivning som är öppen måndag till fredag till 17 varje dag. Men vi ser hemskt gärna att man först går in och tittar och ser om man hittar svar på vår hemsida.